I dessa märkliga tider så är det många av oss som sitter hemma och jobbar. Och då blir ju digitala möten en viktig del av vår dag. Här kommer tre snabba tips om hur du skapar bästa förutsättningar för att det ska bli så bra som möjligt. Det finns ingenting som sabbar ett bra möte så mycket som dåligt ljud. Så om ljudet klipper, fundera på att sätta dig lite närmare din trådlösa router. Eller, i värsta fall om ni är många hemma, kör en kabel, koppla in datorn direkt i routern istället. Och skulle det ändå inte funka, testa och kör en mobilapp in till mötet istället och slå av wifi och kör på 4G. Och skulle inte det heller hjälpa, ta ring in till mötet om du har möjlighet att göra det. Om man ska sitta flera timmar i digitala möten så är det otroligt jobbigt med burkigt ljud. Så använd gärna någon typ av headset eller i värsta fall någon sån här högtalarpuck. För även om du hör bra så är det jättejobbigt att sitta på andra sidan när någon pratar rakt ner i datorn. Då är det lätt att man ganska snabbt tappar fokus. Kör video i alla möten. Speciellt nu när ni inte ses så ofta så kommer ni få en mycket bättre närvarokänsla. Om ljudet börjar klippa, slå av videon. För det är också videon som äter mest bandbredd. Så genom att slå av video så kommer troligtvis ljudet att bli bättre. Sätt det också någonstans med lite trevlig bakgrund. Men undvik motljus. Så sätt det inte i ett fönster för då kommer det bara bli en stor silhuett. Och fundera också lite på vad som kan dyka upp där i bakgrunden. Så för att förbereda er, be chefen att skaffa ett kit med ett headset och en riktigt lång nätverkskabel. För det kommer ni ha otroligt mycket mer nytta av än tonvis av sånt här.